men hej och välkomna till en liten panikvideo måste vi väl kunna säga att det är. Vi har problem med morsans bil. Antagligen är det batteriet. Vi ska åka dit och kolla vad det är för, vad ska man säga, hur batteriet mår. Och mest troligt så blir det väl att vi fortsätter hela vägen till Alingsås och köper ett nytt batteri. Men jag tänker, vi syns sen när vi är i garaget hos mina föräldrar. Ja, men då är vi nästan framme. Det är lite spännande att se hur det här kommer sluta. Men då har vi ju bilen här. Får vi väl se om den är stendöd eller inte. Oj, oj, oj. I mitt tycke så startar den ju jättefint och så. Det känns ju inte som det är något fel alls. Ja, hur som helst, vi ska kontrollera batteriet när vi ändå är här. Där under kärlspaken. Vänta, verktygslådan där. Längst ner bara. Så, det är ju ett minibatteri. Verkligen. Om vi kopplar in den här batteritestaren här så ska vi se vad det säger. volt, så att det finns ju spänning. Batteritest. EFB batteriet för mig att det här ska vara. EM 390. Oj, vad långt ner det var. Nu ska vi se hur batteriet mår. Ja, det är inget fel på det här. 74% hälsa. Det är fulladdat. Good battery.
allting sägs det ut som. Och man ser ju till och med att det lyser grönt här nere, att det är friskt och fint batteriet. Jaha, så då behöver jag inte köpa. Jag tyckte också att det var... Ja, säger du? Jag tyckte det var konstigt att det skulle vara slut. Ja, nej men... Ja, nej men det vet man ju inte. Man vet ju inte hur länge det här batteriet har varit i bilen. Ja, det är ju inte... Jag menar, du köpte den ju begagnad så det kan ju ha varit i hur länge som helst batteriet. Hallå? Ja, men bilen är ju inte mer än 4 år. Ja, men 4 år är väl några år? Ja, jag vet inte. Ja. Var det 2019 bilen? Ja, jag tror. Ja, vi ska kolla det. Nej, jag har ingen aning om hur väldigt vattenfrisk det har. Ja, men det är lite olika. Det kan bete sig väldigt skumt. Ja. ...2016 är bilen ifrån, så att det kan ju vara 7 år. Ja. Ja, ja, men hur som helst... det är inget problem i alla fall med batteriet. Så då sparar vi in en slant här på ett batteribyte. Det var tur jag inte köpte ett batteri igår som jag tänkte först. Ja. Ja. Nej, men jag tror ju problemet är så himla enkelt att... Första gången du fick problem med så hade lamporna stått på. Ja. Så att då var batteriet tomt. Vi har laddat... Ja, men då var det du som hade den lampan. För det var ju då när du hade lämnat bilen. Ja. Och det tror jag ju inte att du har lämnat lampor på. Nej, men du sa att det var tomt eller... Det var då jag inte... Men till slut så startade den. Ja, men då kan det ju vara så himla enkelt att man har glömt att trycka ner bromspedalen när man vrider på nyckeln. Ja, ja. Ja, det är väl det mest troliga, skulle jag tro. Ja, nej, jag vet inte riktigt. Vi kommer inte så mycket längre just nu. Vi får fortsätta använda bilen helt enkelt. Känner du dig trygg med det? Ja. Ja, ja. Nej, men det är absolut inget fel på batteriet. Jag har startat upp den flera gånger nu och den går jättefint. Ska du prova att starta den en gång också? Då får mamma prova starta bilen också så ska vi se om den hoppar igång för henne eller om den krumlar. Nu tände sig lamporna fint här framme också. Nej, men det där ser bra ut. Ja, det här blir en lång diskussion. Jag tror det är så enkelt som att man kan ha glömt foten på bromsen. Men det återstår väl att se. Det är nog bra. Det är bara det att jag är så rädd för att komma iväg och så kommer jag inte. Nej, men då får du ju ringa, vet du. Ja, men jag har inget att ringa på. Ja, men du har ju en telefon. Titta på telefonen som Yvonne köpte. Jag får den inte till att landa. Ja. Ja, jag tror vi stänger ihop här i alla fall. Ja. Ja. Gör du det? Ja. Nej, du behöver inte bära någonting. Mer saker som ska uträttas. Vi ska ladda telefon också. Ja, men då så. Jag vet inte riktigt vad det här blir för typ av filmen. Hur som helst. Det var absolut inget fel på batteriet. Det var jättefräscht. Eller jättefräscht, men
74% och det var god hälsa och allting. Det var fulladdat. Hon hade problem med bilen för en vecka sedan. Då hade ljuset stått på så att den startade inte. Då fick vi ta hjälp av startkablar. Eller vi, jag var inte ens med på det. Men då startade bilen i alla fall upp med startkablar. Hon kom hem och fick laddat upp batteriet. Igår så körde hon ut bilen ur garaget. Klippte gräsmattan, skulle ha in bilen igen och då startade den inte. Det var bara det här klickande ljudet som blir när man inte trampar in bromspedalen. Men det är ju så, äldre människor, de blir ju så himla arga. Så när jag då försöker säga att det är antagligen det som kanske var fel, så får man ju en liten utskällning och får höra att... Ja, ni vet kanske hur det är. Det är väl klart att det går ju automatiskt att sätta foten på bromsen och så vrider man på nyckeln. Ja, det gör det ju faktiskt. Men det händer även mig att man glömmer av det. Speciellt om man bara ska in i bilen och göra något lite snabbt och bara rulla fram bilen ett par meter. Som att typ köra in den i garaget. Det har faktiskt hänt mig också. Och vad som händer mig ofta, det kan vara det att jag kan inte stå av bilen för att jag sätter inte bilen i P-läge. Men det är en annan sak. Ja, vi får väl se vad det blir utav det här. Men jag ser det som så i alla fall att det är inget fel på batteriet. Hon får använda bilen och hon får vara beredd på att ringa. Om det händer någonting, om det strular för henne igen, så får man åka ut och hjälpa till helt enkelt. Ja, men jag tänker väl att... Vi ska se här, det kommer en bil som ska in där också. Så! Då kom den förbi där också. Nej, men jag tänker väl, det får väl vara allt för idag, så syns vi väl snart i en ny video. Hej med er!